läskigt. Jag tror inte jag på riktigt. Aj! Men alltså, med, alltså ställa sig. Jaha. Jag hoppar inte på, på. Jamen sí. Oh! Filma reelet. Det var on. Let's. Du vet inte ska på sätta det så. Ja, jag ska vinkla. Du måste vinkla ut den som du når. Frontboard. Kommentar? Alex, det var helt sjukt. Det var faktiskt där. Ja, jag har klippet här. Så finns det såna där här. Ja, inte riktigt där. Det såg ut. En till. Ska se. Vänta. Jag vann. Alla med på att jag vann. Tyckte Alex fan. Damn! Det såg ut. Tack för tiden. Nej, men det är mycket småbarn som sover. Ja. Det är...